Hej. Hej. Hur du träffas? Samma. Kan det bli krig i Sverige? Ja. När jag så tydligt säger ja så handlar det här om en utveckling i världen. Det är ingen ny information. Det är någonting som vi har både pratat om och informerat om under flera år. Är du orolig för att det ska bli krig i Sverige? Nej. Jag är inte orolig idag och just nu för att det blir krig i Sverige. För jag vet vad vi jobbar med i Försvarsmakten. Det som kan oroa mig är att vi som land och som medborgare i Sverige inte är tillräckligt förberedda för de svåra situationerna. Jag är väldigt orolig att det ska bli krig. Är det så att vi bara förbereder oss eller kommer det bli krig? Vi förbereder oss. Det är väldigt viktigt att säga det. Och oron för att det ska hända något här och nu, det oroar inte mig. Men om det här skulle ske någon gång framöver, då är vi inte tillräckligt förberedda. Det försöker vi nu komma till rätta med. Och då är ju det här förberedelser som alla kan göra. Vuxna framförallt som har ansvar för det. Men också att barn och ungdomar förstår vad det är vi behöver göra. Jag undrar vad ni menar med att förbereda sig. Jag fattar att man ska göra något särskilt. Men vad egentligen? Det kan vara så enkla saker som att man vet var man ska ta vägen någonstans om man inte har elektricitet eller vatten hemma. Jag tycker man kan jämföra med att förbereda sig för en brandövning i skolan. Alla vet hur man ska ta sig ut, att man går ut tillsammans och att man samlas någonstans så att man inte lämnar någon annan. Om alla kan det här, då står vi oss mycket bättre rustade. Vi blir starkare. Hur mycket procent risk är det att vi hamnar i krig med Ryssland? Idag, här och nu, så oroar inte jag mig för att det blir krig med Ryssland. Utan det handlar om de här förberedelserna. Att vi ska stå bättre förberedda om det här skulle ske någon gång i framtiden. Skulle du säga liksom att det är värt med de här uttalanden att göra så pass många barn och även vuxna då, oroliga? Eller skulle man kunna vara försiktigare med vad man sa? Jag tror att det är väldigt viktigt att prata om saker precis för vad de är. Men det har aldrig varit min avsikt eller ambition att skrämmas, att göra barn eller ungdomar oroliga.